Hej, hej! Anna här från Bookshelf. Om jag ser trött ut så är det för att jag på riktigt klev upp för en minut sen och kolla vem jag hittade. Hello! Jag hade tänkt vlogga idag för att jag har gått från att vara den mest eftertraktade på jobbet till att aldrig bli inringd på mina lediga dagar. Jag är inte alls bitter. Så idag blev min syster inringd. Men jag är fortfarande hemma. Och jag vet inte vad jag ska göra. Och jag är bara så bored. Så ja, jag tänkte filma en vlogg i mitt tråkiga liv. Men om jag kan stå ut med det, kan ni stå ut i 10 minuter. Så ja, jag vet inte. Jag tänkte äta frukost nu. Och där kom min katt igen. Hej! Jag tänkte äta frukost. Jag tror att jag ska äta rostbröd. Och vi får se. Antingen fil eller min havregurt med yoghurtsmak som jag köpte igår. Inte jättegod, jag föredrar sojgurt. Men ja ja, jag måste äta upp den i alla fall. Gissa vem som glömde stänga av sin veckaklocka. Don't scream at me. Nu tänker han överge mig också. Okej. Okay. Hej då, Iva. Syns sen. Hashtag Instagramfrukost. Just nu tittar jag på The Prophet. Klockan är typ 8:30. Och det är slut 9. Och sen ska jag städa. Jag kom på att jag måste göra det idag. Förhoppningsvis blir inte vädret typ toppenbra. För det är jättetråkigt att städa när det är fint väder. Jag hade tänkt städa nu, men sen satt Ivar utanför dörren och ville in, så jag får kanske vänta lite. Han gillar inte hög musik och han hatar dammsugaren. Så jag får väl gosa lite med honom. Inga klagomål från min sida om man säger så. Tror ni att man kan använda det här som ursäkt för att inte städa? Min katt somnade på mina axlar hela dagen. För det ser verkligen ut som att han har gått och lagt sig. It's so cute. Time to clean! Sett I Want to Break Free-videon med Queen. För att när jag var liten, då hade vi typ några videor på datorn som jag kollat på hela tiden. Och I Want to Break Free var en av dem. Och alltså jag älskade den när jag var liten. Det är den här där de typ går in så här när de städar. Och alltså det, när jag städar är det enda jag kan tänka på. Jag ska försöka, vad heter det? Spela in den. Vad heter det? Återskapa! Let's do this! Fuck! Fuck! Förstår ni nu varför jag aldrig blir färdig när jag städar? Jag antar att jag inte är Freddie Mercury, after all. Nu är klockan 11:20 och jag funderar på om jag ska laga någonting att äta. Eller ja, jag behöver laga något att äta. Jag har noll inspiration som jag haft de senaste veckorna när det kommer till matlagning. Grejen är, igår lagade jag morotsbiffar och jag skulle väldigt gärna vilja äta dem nu. Men imorgon jobbar jag och jag har bara kort tid så här mellan jobbet och sen ska jag på ett möte på jobbet också och då måste jag ha någon färdig mat att äta. Och om jag äter upp min mat idag så har jag inget att äta imorgon, så jag måste laga något idag. Så då tänkte jag lite och kolla vad jag hade och så jag ska göra min typ cornbeats grej med couscous och kokosmjölk. Det är väldigt svårt att förklara, men det som jag typ brukar använda till i alla fall är couscous, kanske lite överbliven majs, sweet chili sås, coconut
oh my god, kokosnötsmjölk, krossade tomater, kornbitar och vokgrönsaker. Det är typ allt man behöver och sen lite kryddor. Så det, jag borde kunna slänga ihop det på typ en halvtimme. Som alltid tog jag en för liten panna, alternativt för mycket mat. Okej, nu är jag färdig. Det ser ut som en vidrig sörja faktiskt. Men det är sjukt gott, speciellt om man gillar kokosmjölk. Man får bara se till att man tar ordentligt med vatten eftersom couscousen suger åt sig jättemycket vatten. Ja. Det blev väldigt mycket mat som alltid. Men det är liksom skönt ute. Jag trodde inte att det skulle vara det. För det var så mulet, men det är typ 20 grader om man bara, fuck. Men nu ska jag äta i alla fall. Yep. Bye bye. Yeah, but you can't sit there. Kolla, pappa har byggt en myggdörr med en liten kattlucka. Yay! Ivar är så glad. Posten har kommit! Låt oss gå och hämta den. Men först vill jag säga en sak. Har ni sett det här? Min mamma klippte mig. Jag vet inte vad det syns. Min mamma klippte mig förra veckan och då blev mitt hår ganska kort. Så det går inte att få upp allt hår där bak. Men jag får börja säga som han. Business up front, party in the back. Om ni vet vem det är, poängtligen. Frågan är, tror jag att det kommer vara något roligt till mig i brevlådan eller inte? Som vanligt. Troligtvis inget. Livet är en besvikelse. Som alltid. Nu är klockan 3 och jag ska fika. Bulle, ballerina, choco och kaffe. Det kan ju verka som att jag bara äter när jag är hemma. Och det stämmer. Fika is my favorite time of the day. Nu tror jag att jag ska gå på en liten promenad. En kort en. Bara för att komma ut och röra på mig lite. Och sen, då kanske klockan blir typ 4 när jag kommer hem. Så sen kommer snart min familj hem, så jag tänkte avsluta den här vloggen här. Jag hoppas att ni har tyckt om den här videon. Den är väldigt konstig och jag har inte gjort något annat än att äta ungefär. Men ja, i vilket fall som helst hoppas jag att ni tyckte om den. Ha en bra dag. Hej då!